Får vi se hur det här ska gå. Tack Maria, kul att vara här. Det är alltid något speciellt att få komma till Skåne. Född och uppvuxen i norra Västerbotten så har vi i generationer faktiskt försökt att bekanta oss med den södra delen av landet. Min första riktiga bilsemester gick i slutet på 70-talet mot Skåne och Sveriges sydspets. Men vi kom faktiskt aldrig fram. Vi kom till det här stället, det Brio håller till, vad heter det? Just det, det är Skåne va? Ja, där hände det något med våran Volkswagen. Så det var ju bara början på det som skulle rullas upp senare av problem med den koncernen. Men icke desto mindre, kul att vara här, verkligen. Robert Pettersson heter jag och är turistforskare, evenemangsforskare. Och faktiskt hela förmiddagen här nu fram till lunch så ska vi ägna oss åt ett segment av den växande och spännande resenäringen, nämligen evenemang eller event som vi säger i Västerbotten. Bilden här då, det är en sån här intresseväckande, sinnesstimulerande bild från förr i tiden. Och det är inte Malmö Arena, även om det finns personer som har letts till svåra nederlag även där. Men det här är då en symbol, ett kolosseum som redan för över 2000 år sedan lockade besökare under en viss tid, avgränsat i tid och rum med ett visst program. En grupp personer som planerade och satte upp den här gladiatorspelet eller vad det kan ha varit som lockade besökare. En besökargrupp som reste med hjälp av transportörer in i behov av en viss service och stöd i form av boende och stekta sparvingar och annat, vad det nu bjöds för snacks på den tiden på arenan. I mångt och mycket precis samma förutsättningar och inslag som vi ser på dagens evenemang. Och just den här definitionen av evenemang kommer jag att utgå lite grann ifrån när jag grovt och vårdslös sveper över decennier och generationer av turistforskning för att koka ner till och kanske snöa in på en del av de metoder som ligger närmast och varmast i det vi håller på med till vardags. Jag tänkte börja brett. Jag tryckte faktiskt på den gröna knappen. Kanske tekniken vill komma fram och säga något ord till sitt försvar. Det är en sån här drömstart. Inför Gud och denna församling, ni ser det lyser grönt. Där kom den. Ja, det var du som gjorde det där. Oh, man blir alldeles svettig av det här. När var det fika, sa du? Jo då. 45 minuter. Det blev en liten Per Oskarsson här. Nu skrattar alla som är över 40 och har sett gamla klipp på, med Hylands hörna. Och alla under 40. De. Men det stannar vi det här. Jag ska inte klara mig mer. Nu kör vi. Jag tänkte få börja liksom brett i grunden kring turism. För det är det här lite grann jag kommer försöka fånga. Och det här är ju den allra enklaste formen, tycker jag, för att det här ska då symbolisera Eiffeltornet. Någonstans så handlar turism alltid om att en efterfrågesida tar sig till... Nu ska man inte hålla på att trycka där, nej. Fick han övermod där. Och det här är då migration om man blir avbruten mitt i. Men åker man tillbaka igen så är det vad vi brukar kalla för turism och det ska
vara för kortare tid än ett år och man ska lämna sin vardagliga omgivning och så vidare. Och vore det bara så här enkelt, då skulle vi alla resa överallt hela tiden. Och här har vi liksom transportörer som på olika sätt lever på att vi ska resa. Här finns det bo, äta, se och göra. Men det finns någonting här. Och vad är det? Hinder, precis. Och nu är det då en billig liknelse, det här är då en mur. Det skulle faktiskt kunna vara en mur också, bokstavligen, men det är hinder. Vad är de vanligaste hindren för att vi inte reser hela tiden? Ja, bra. Uppskattas alltid när någon räcker upp handen och väntar så här. Men det, ni var snabbast. Jaha, du gjorde en sån där, en pengar, och så sa du tid. Nej, du sa pengar. Ja. Det som har hänt då på senare tid kan man säga grovt, och det här är ju ni alla mer eller mindre en del av, både som utförare och besökare, det är att vi har sett ett ökat antal evenemang. För på den här sidan kan ju faktiskt evenemanget vara en resanledning. Vi ser flera undersökningar och studier och erfarenheter att allt fler anger evenemang som motiv för sin resa. Det växer i andel på bekostnad av annat. Och det är egentligen kanske inte så svårt att förstå när vi ser att hela resmarknaden förändras. Att vi reser fler gånger per år men kortare i tid. Egentligen precis per definition vad ett evenemang är, avgränsat i tid och rum. Så det är liksom, det resmönstret passar ju evenemangssektorn perfekt. Lägger man till det då en avreglerad flygmarknad där i stort sett alla, i alla fall i västvärlden, kan resa i stort sett var som helst, i stort sett när som helst. Några antaganden, men dock så har vi en ganska tillgänglig utbudssida på evenemangsmarknaden. Så det är liksom, vi kan förstå det här förnuftmässigt. Det som gör det lite kittlande, och som evenemangsforskare in i 2010-talet, det är att det tycks någonstans som att utbudet av evenemang har hunnit i kapp efterfrågan. Många destinationer, regioner och lokaltidningsreportrar får braska på med svarta rubriker om festivaldöd och annat, och stadens stolthet, sommarmusikfestivalen, brottas med ekonomiska utmaningar och så vidare. Det är tvivelsutan en ökad konkurrens. En konkurrens där jag som forskare tycker mig har sett ett samband. Att de som jobbar strukturerat med uppföljning, utvärdering, planering, de som jobbar systematiskt med datainsamling och analys som beslutsunderlag för att utveckla, förnya, förstärka sitt evenemang, tenderar att lyckas bättre än andra. Och det kan man säga, det är då själva inåkningen, och hela resonemanget nu bygger på att det verkligen är så. Så att jag hoppas att ni kan ana i alla fall en strimma av logik i det här resonemanget. Evenemang är, prova igen. Ja, nu satt den. Evenemang är ju på alla släppar, och flera av er har säkert suttit med er destinationsstrategi eller kommuns utvecklingsplan eller regions utvecklingsstrategi. Och besöksnäring och evenemang är väldigt ofta frälsaren i avfolkning, armod, och räddaren och svaret på ambitioner om ökad tillväxt och sysselsättning. Det är ett sätt att förlänga säsonger, förskjuta säsonger, nå nya målgrupper, starta nya företag. Ni har säkert exempel i den nordiska myllan på att så faktiskt skulle vara fallet. Väldigt många jobbar strategiskt med evenemang, och den bransch som mycket snabbt professionaliseras. Axplocket av evenemang här är verkliga och fiktiva evenemang, men det är ett exempel från 2006-2007 någonstans, när Åre som vintersportdestination kraftfullt bestämde sig för att försöka etablera sig som en året runt destination. Och
deras recept då stavades ganska mycket evenemang. Ett evenemang varje vecka riktat mot en viss målgrupp som gör att vi bygger på säsongen. Så det är ett typiskt sånt exempel. Evenemangsforskarna fick ju upp ögonen för fältet ganska tidigt, 20-30 år sedan. Men det har väl följt utvecklingen av själva evenemangsutbudet ganska bra. Jag skulle säga att det här är en sån här teori som alla som har läst någon turismkurs någon gång säkert har råkat ut för. Det är Butlers livscykelteori. Alla som har sett den här förut, hand upp. Husch. Det var mäktigt. Putter du? Nej. Nej. Här inne idé om att ett nytt evenemang eller en ny destination tenderar att följa en viss på förhand mer eller mindre given utveckling. Och så här ser väl ungefär evenemangsforskningen också ut, skulle jag säga. Sånt här har evenemangsforskare ägnat sig en hel del åt. Fenomenet evenemang, vad är det för något? Hur ska vi definiera det? Hur ska vi avgränsa det? Vilka aktörer kopplar till det här? Vad händer i olika faser? Vad händer i olika skeden? Vad behöver ett evenemang? Vad blir effekten av evenemang? All forskning och alla innovationer är inte givna succéer. Ibland hamnar man också fel. Det här var ju på pappret en genialisk idé inför Beijing OS. Men föll av olika anledningar aldrig riktigt väl ut. Vi har jobbat mycket med besökarperspektivet på evenemang. Vi har, där ner till vänster är Tobias för övrigt, en gammal turiststudent. Som intervju. Vi har nu gjort ett 30-40-tal större evenemangsstudier där vi har gått så här och intervjuat och ganska mycket fångat besökarnas karaktär, nöjdhet, upplevelser. Besökarupplevelser är ett begrepp som vi har jobbat mycket med i vår forskning. Och det speglar väl någonstans det växande intresset för efterfrågesidan av evenemanget. Jag skulle säga att vi kanske ändå har stirrat oss för blinda på utbudssidan och arrangörerna. Och fortfarande skulle jag säga lite grann släppa efter kring vad vill besökarna ha? Och som vi pratade om igår, vad vill besökarna ha i framtiden? Besökarperspektivet. På stark frammarsch. Vi har också gjort en del andra, testa lite nya metoder. Jag tänkte droppa några sådana här. Inte för att verka märkvärdig, för mycket har faktiskt funkat väldigt dåligt. Till exempel den storslagna idén om pulsmätare. Men den hade jag lovat mig själv att inte nämna. Men vi pratade igår om att få sätta GPS:er på besökare. Och det var ju som lite roligt. Och då la man ju, det var ju som upplagt för smash för mig då. För det här har vi hållit på med. Det här är 2007 egentligen så började vi sätta GPS:er på besökare. Ni ser den där lilla gula pricken, det är väl liksom bara, men idén är att kunna se hur tar en besökare del av ett evenemang, i vilken ordning gör man saker och ting, var är man, när. Vi har gjort det här årligen och jobbar vidare med finansiering från KK-stiftelsen än i denna dag under namn som heter Peak Experiences, där nere till höger för er som vill googla. Men vad vi får ut, det här är från VM i skidskytte 2008. Det vi får ut, det här är då en kart över Östersund för er som inte varit där. Hjärtligt välkomna om ni har vägarna förbi förresten. Inte alls dumt ställe att vara på, ska jag säga. Här nere har vi då torget med prisceremoni och annat. Vi har en knapptryckning där, en röd negativ. Så tänker vi. Grön, positiv. Förstår ni varför man ska jobba med forskning? Bussen var 20 minuter sen. Den värderades till en etta på våran skala. Vi kan gå in i det här systemet på individ och titta. Där uppe till höger på skidskyttestadion hade de positiva upplevelser. Så det är lite olika färg beroende på hur snabbt de har rört sig och sådär. Men vi har också den här tabellen i mitten som kan konstatera att det här var en norrman som kom med nabotåget från Trondheim på morgonen, var 9 timmar och 45 minuter i stort sett i Östersund. 6 timmar uppe på stadionområdet, det var 2 stycken kvällstävlingar den här dagen. Ingen tid i öltältet,
Mm. Ser man? 2 timmar och 18 minuter på läktaren. Hade förmodligen skickat frun till övertäget, så kan det vara. Och en viss tid på torget med medaljceremonin var. Så det här kan vi titta på. Hur tar man faktiskt del av ett evenemang på 10 minuters, det är 10 meters förflyttning. Vi kan också lägga alla de här rörelsemönstren på varann och köra i ett GIS-system. Spännande och lite fascinerande. Vi gjorde också en grej med en kamera uppe i ett vattentorn, kan vi kalla det för enkelhets skull. Det är egentligen en ackumulatortank kopplat till fjärrvärmenätet för ökad drift och ökad lönsamhet som man kan köpa och sälja på nordiska elbörsen och så vidare. Men det är tydligen en bra investering, det där tornet. Men det är alldeles utmärkt för att sätta upp kameror i också. Så vi gjorde så att vi satte upp en kamera och tog en bild varje minut under hela VM:et. Sen tog vi de här bilderna och satte ihop till en film. Det är sån här, inte popcornläge på den kanske, men ändå rätt spännande film. 3-4 minuter som visar, ja, men hur fylls en läktare? Hur töms en läktare? Vad gör besökare mellan tävlingarna i det här fallet? Var blir flaskhalsarna? Har vi för många hamburgerställen och för få toaletter? Eller är det tvärtom? Och så vidare. Spännande. Det som enda jag kan säga om ni blir sugna på att bygga ett torn. Man kan ju då antingen välja att 3 dagar innan komma på att man kanske skulle kolla med länsstyrelsen om tillstånd och sätta upp en kamera. Eller också gör man inte det. Så här med facit, han skulle nog välja att inte fråga om lov. Vi pratade en del igår om digitalisering. Och det är lite av temat idag. Digitaliseringen har förstås påverkat och möjliggjort mycket även inom evenemangsforskning. Bilden i mitten är ett exempel på en modern arenaupplevelse där man på plats i Madison Square Garden eller vart det kan vara kan följa i realtid det som utspelar sig med statistik, spelares tid på isen och puckinnehav och vad det nu kan vara, kommer ju på bred front och tillhandahålls i arrangörsappar, i arena appar och i annat. De 2 bilderna på sidan är, dels är det våran gamla hedliga GPS, och det här får bli lite grann en efterlysning. Faktum är att när vi gjorde världskuppen i skidskytte några år senare så blev vi av med en av de här GPS:erna. Och den försvann över mot Norge, och senaste signalen var i Stavanger. Så skulle någon nu, när jag har en del från Norge, stöta på en sån här, så vet ni vart ni kan skicka den. Det blev lite dålig stämning. Det var inget personligt så, men lite roligt ändå för den som stack iväg med den där. Förmodligen ingen som helst användning av den idag. Hoppas i alla fall. Till vänster ser vi lite grann den nya tekniken. Här är egentligen hur, så där såg det ut 2008. Till vänster ser vi lite grann mer hur det ser ut idag. När vi jobbar. Det är kanonbra med en mobiltelefon som har en inbyggd GPS och liksom skrivbord. Och nu har vi ju en app såklart som barn av vår tid och håller på att testa den här tillsammans med Scandinavian Parks and Resorts, och bland annat har ju Jan Roy varit en mentor och pådrivare, och ni ser ju själva hur glad han ser ut över att de har valt att jobba med den här metoden. Ja, tummen upp. Så den utvecklingen går vidare, och det bygger på samma sak, fånga besökares rörelsemönster och upplevelser. Och det är väl lite grann en ambition vi har att gå från datainsamling och i någon mån analys över in i implementering och utveckling. Och jag ser det som en stor utmaning, och jag skulle vilja hävda och påstå
att mycket av den forskning som görs är belastad av att inte alltid göra den resan ut i änden nyttiggörande. Jag tror det är en jättestor utmaning för oss i akademin att skapa en incitamentstruktur förstås inom akademin där det faktiskt lönar sig, men också verktyg och stöd för att göra det. Ett till område som måste nämnas i modern eventforskning, det är ju arenautveckling. Och några av er kanske hade en sån dålig dag under julledigheten att ni låg inne framför tvn och tittade på den här tillställningen från Schalke 04 hemmaarena, Feltins arena, där man under snön då har en fullstor fotbollsplan, men där man under några dagar avgränsat i tid och rum med ett visst program, med en arrangörsstab, med besökare utifrån, erbjuder en spektakulär inbjudningstävling för de högst placerade i skidskyttevärldscupen. 1500 granar, 35 restauranger i den här, 35 restauranger i den här arenan. Många tiotusentals besökare och de billigaste biljetterna där till vänster bakom skjutvallen. Någon som har varit på den här arenan, hand upp. Carla, wow, vi skulle kunna sätta in ett extra insatt turistkonferens. Det också. Är klockan. Nu har vi kommit fram till det jag egentligen ska prata om. Den metod som vi jobbar med mest just nu, om jag tycker har starkast koppling till den här konferensen. Jag tänkte ge er The Event Compass Story. Och men det är blandat nu bilder på svenska och engelska, så är det inte för att jag hade ont om tid på något sätt eller var bekväm, utan det var egentligen bara för att sticka ut och verka lite märkvärdig som jag gjorde, lät en del bli på engelska. Evenemang är en allt vanligare resanledning. Evenemang pekas ut som viktig för sysselsättning och tillväxt, ett strategiskt verktyg. Vi ser en tid när vi har förmånen att leva av ökad konkurrens och en viss utslagning av evenemang. Varför det är viktigare än någonsin med kunskap om evenemang och evenemangseffekter. Det är väldigt mycket forskning gjort på det här skulle jag säga. Det är forskning framförallt av ekonomiska effekter. Det har liksom varit bärande väldigt mycket av internationell evenemangsforskning. Men mer och mer kommer även icke-ekonomiska, eller i alla fall direkt icke-monetära aspekter och effekter. Man pratar om triple bottom line med ekonomi, sociala och miljömässiga effekter. Man börjar fånga flera andra delar av evenemanget. Vår slutsats och önskemål i det här, det var att ja, men låt oss samla de ledande forskarna inom evenemangsforskning. Där den har hållits på ett stort antal år och publicerats olika aspekter på det här. Och låt oss försöka sätta ihop en modell som fångar de viktigaste dimensionerna av huruvida ett evenemang blir framgångsrikt eller inte. Låt oss göra det där vi kan kombinera ekonomiska och sociala värden med kvalitetsaspekter, planeringsaspekter, marknadsföringsaspekter, vad det nu kan vara. De viktigaste dimensionerna för att skapa värde. Jag skriver värde. Och det var liksom sagt och gjort. I teorin såg det ganska enkelt ut. Och vi sa det, om vi lyckas fånga en, göra en modell som mäter effekter, så hur kan vi då få de här att göra nytta för evenemangen eller för arrangörerna. Så värde och nytta, det var på något vis
våra utgångsvärden i det här. Om jag skulle sticka ut hakan lite grann, och vill man ha en one-liner till Twitter så kommer den här och nu. Alla samlar på data, men ingen gör något åt den. Jag tycker att vi har otroligt mycket data. Jag har själv förmånen att få vara ordförande i ett destinationsbolag i Jämtland, Vemdalen. Ett litet destinationsbolag med 2,3 anställda. Vi har jättemycket data, herregud, och vi kan beställa hur mycket data som helst. Det är inte det som är problemet. Problemet är att analysera den här datan. Och det görs i någon mån. Det finns sådana som erbjuder jättebra stöd i det. Men ännu nästa trappsteg, det är ju att göra någonting av analysen in i den egna verksamheten. Och det tror jag är en jätteutmaning om vi ska stärka svensk konkurrenskraft. Alltså en nordisk konferens om analys får inte bli en nordisk konferens om datainsamling. Utan det borde vara om datainsamling, analys och implementering eller utveckling. Alltså det, herregud vad data det finns. Hur mycket som helst. Data mining, jättespännande. Alltså här finns det verkligen möjligheten att fånga mycket av den här datan och göra något. Men det är ju det stora och det lilla. Alla samlar på data men ingen gör något åt den. Eller mer den. I vårt fall så det här att samla de bästa forskarna. Och så fick jag vara med själv också då. Men det var ju att vända sig till Donald Goetz, och flera av er har säkert stött på hans namn. Han är liksom mentor inom global evenemangsforskning. Har skrivit flera onödigt tjocka böcker som används på turismutbildningar runt om i världen. Han är väl för dagens evenemangsforskning vad Cindy Peters var för svensk gospel på 80-talet. Då förstår ni lite grann digniteten. Glutenallergiker, ganska torr humor, men på många sätt oöverträfflig när det gäller att läsa mycket forskning och kondensera det i klokskap. Dessutom Steve Brown då, som råkar sitta i Australien. Så det var en kanadensare, en australier, och så var vi ett gäng på plats i Östersund. Så det enda man visste det var att vi alltid var så långt ifrån varann i tidszonerna som man skulle kunna komma. Så alltid var det någon stackare som satt med kaffekopp och påsar under ögonen. Vi har jobbat med... där på den bilden nere till höger har vi Buran också som sitter här. Kan ju vinka. Som är med och nyttiggör forskning tillkommen vid Mittuniversitetet. Bland annat våran forskning som verkar i det här steget. Där det är jättemycket kvar att göra. Där bland annat Vinnova har en goda... omdömet att stoppa in pengar där vi kan verifiera forskningsresultat och tillgängliggöra dem. Vi satte oss då och ställde oss frågan vilka saker, vilka dimensioner, vilka faktorer spelar allra störst roll för huruvida ett evenemang lyckas eller misslyckas. Så längst ner har ni den här klassiska triple bottom line. Ekonomiskt, socialt, miljömässigt. Till det så kom då ett antal dimensioner som evenemangsforskare har tittat på. Och det är klart, det här hade ju kunnat vara 6 dimensioner totalt, eller 10 eller 12 och så vidare. Det är ju ingen absolut vetenskap, som vi lite skämtsamt brukar säga inom akademin. Men det är ett sätt, tror vi, att begränsa det här till att de här 8 dimensionerna kanske kan fånga 92% av och förklara drygt 90% av hur framgångsrikt ett evenemang blir. Så det här är liksom dimensionerna bakom varje sån här dimension. Och det är nu Goetz och Steve kom in i bilden, så finns det massor av studier. Alltså vad är det man har mätt för att kunna uttala sig om planeringsdimensionen eller organisationsdimensionen. Så under varje sån här så finns det ett träd av en massa underfrågor som tillsammans bygger upp kunskap om den här dimensionen. Så vad vi gör i den här metoden som jag tänkte gå igenom i några steg, det är att tillsammans med arrangören eller organisationskommittén
helt enkelt göra en självvärdering. Vi jobbar nu både webbformulär eller där man svarar på ganska många frågor. Det tar några timmar att jobba igenom den här. Men vad vi får, det är en träffbild, som till exempel den där blå. Den är påhittad, så ni behöver inte gissa vilket evenemang det skulle kunna vara. Men de har ju kommit längst vad gäller organisationssäkerhet och ekonomi i alla fall. Så ska man tolka spindeldiagrammet. The spider web, som vi säger. Och det är då första delen i det här, en självvärdering. Och därefter så kommer ett intrikat system där vi kodar svaren. Vi har en del där vi viktar svaren. Och vi visualiserar den här. Skulle man, jag tänkte inte fördjupa mig så mycket i det här och bespara er. Kanske spara det till någon mer forskarkonferens där folk redan är nernötta. Men skulle man vilja läsa mer, så finns det en vetenskaplig publikation som heter Event Evaluation, Definitions, Concept and State of the Art Review, där vi beskriver lite grann om utvecklingen av internationell evenemangsforskning och försöker leda i bevis varför det finns utrymme för att jobba med ett brett anslag som det som vi föreslår i vad vi kallar evenemangskompassen eller The Event Compass. Det vi också gör i den här, det är då själva besökarperspektivet. Vi kompletterar arrangörernas värdering av att låta besökare bekräfta eller dementera bilden av det evenemang som arrangörerna målar upp. Jag la in en wifi-symbol, och det är egentligen bara för att jag är så otroligt glad. Vi har ju länge haft ute intervjuare som har rört sig bland besökarna. I vinterstaden Östersund så blir det ju mycket på vinterhalvåret och kallt och långa dagar. Vad vi gjorde i år, som jag tänkte nämna och slå ett slag för, det är att vi la helt enkelt in en liten push-notis på det trådlösa nätverket på stadionområdet. Som man också då, wifi-nätet gjorde man reklam för i en film, publikfilm så där i början. Men det är som att dagens människor dras till trådlösa nätverk. Jag vet inte fasen vad det kan vara för. Jag vet inte hur många av er som har loggat in på Clarion Guest eller vad det nu kan vara. Men det är som att där det finns nätverk, där finns det också användare. Och vi gjorde helt enkelt så att vi la in en liten notis där. Hej, välkommen till skidskyttetävlingarna. Vi vill gärna veta mer om din upplevelse här för att kunna utveckla evenemanget. Och du är med i utlottningen av 2 stycken veckopass till nästa års skidskyttevärldscup. Så löd det ordagrant. Och det faktiskt kom in väldigt mycket svar under evenemanget. Och sen alla som gick in där gick det också ett mejl. För man fyllde i sin mejladress. Det var inloggningen, det är ju ofta så. På det här nätverket. Så att det ramlade in enkäter efter evenemanget. Upp till 1-2 veckor. Ganska mycket. Och skillnaden då mellan att sitta på kontoret och se det ticka in jämfört med att stå där ute, stor. Sen finns det vissa nackdelar också, till exempel realtidsmötet och förklara frågor och det där. Så det, nu jobbar vi med både och tills vidare. Skicka också ut 3000 enkäter till en grupp kommunanställda som hade fått biljetter till det här evenemanget. Och där fångade vi gruppen besökare också. Men framförallt så fick vi in 300 enkätsvar från icke-besökare. Och det är jättespännande att studera icke-besökarna. För det är ju egentligen dem man verkligen skulle vilja ha dit. Besökarna är ett mindre problem på något sätt. Vill man öka och växa så är det icke-besökarna. Så det var illa spännande. Ett litet steg för mänskligheten kan hända, men vi tyckte att vi tog ett steg framåt metodmässigt och kommer säkert att fortsätta jobba med wifi. Sen det här är ju liksom inte rocket science. Så här jobbar väl alla som jobbar med datainsamling. Vi kodar det här, vi
Vi viktar det lite grann, vi kan titta på, ja, vi kan rangordna och certifiera till exempel om man ska ha över 3 på alla nivåer för att komma vidare eller vad det kan vara. Vi tittar på deras målbild, vart skulle de vilja vara jämfört med deras träffbild, vart hamnar de i självvärderingen med kontrollbilden, besökarnas bild av evenemanget. Ja. Men då framförallt det vi gör och när vi försöker röra oss här, det är ju att vi går igenom det här. Vi lägger ganska mycket tid efter analys. Alltså, vi sammanställer inte datan och lämnar en rapport. För det finns många som blir sittande där med sin rapport. Och det är säkert helt enligt avtal. Men många gånger har arrangörerna inte tid, kompetens och muskler att ta till sig de här rapporterna. Och det kan bli ett pressmeddelande i tidningen Norra Västerbotten att Jörn ökade sin beläggning med 3,2% jämfört med samma period förra året. Ja, men tack så jävla mycket. Men vad gör man med det? Det är ju helt värdelöst. Det är ju ingenting. Det är ju inte turismutveckling. Det är ju inte att använda data för något annat än lokaltidningen skulle jag säga. Otroligt mycket mer finns att göra. Vi försöker hitta vägar systematiskt för att finnas med i implementering och utveckling. Det finns så många andra som är bra på det också. Men många kan bli mycket bättre. Just nu så jobbar vi med Riksidrottsförbundet. Och håller på att testa den här metoden storskaligt med 2 av deras specialidrottsförbund. Nämligen Svenska Skidförbundet och Svenska Skidskytteförbundet. Leif Johansson på RF skulle komma hit idag och vara med i panelen. Nu verkar det som att Norwegian tänkte annorlunda. Så att vi får se om han kan dyka upp och bekräfta eller dementera vad som har sagts. Men om jag vore Stina Algotsson så skulle jag redan nu mentalt börja ställa mig in på att man kanske får frågan under kaffet om man vill hoppa in i panelen. Så kan det vara. Vi håller på att föra dialog med forskningsmiljöer i våra 3 noder och implementera den här bredare. Vad vi skulle vilja göra nu forskningsmässigt är att gå från att titta på enstaka evenemang till att titta på destinationer eller regioner och mer titta på evenemangsportföljen för att få en bild av styrkor och svagheter i evenemangsutbudet. Så det är väl ett arbete som pågår. Jag tänkte låta en jämte vid namn Patrick Jämteborn. Jämteborn är taget och betyder född i Jämtland. Han säger att det här funkar ganska bra att jobba med evenemangskompassen. Det gav oss en del nya insikter. Det var lite hoppfullt och kul tyckte vi att det här tillför något nytt till hur vi kan utveckla. Och utveckla var ett av våra ord vi sökte efter. Processen var tidseffektiv, konstruktiv och engagerande. Det tror jag i och för sig han överdrev lite grann, för så jävla engagerande är det faktiskt inte. Jag skulle definitivt rekommendera det här. Nu blev det lite säljsnack här på slutet, men i alla fall så tror vi oss som turistforskare har kunnat hitta ett korn här och att jobba vidare med. Så det är väl egentligen det som borde bli sagt. Jag tänkte lämna 10 minuter till frågor, reflektioner, påhopp, autografskrivning, hur det nu kan utvecklas det här. Så att jag drar ett streck där och släpper in frågor och kommentarer. Ja, det kommer en mikrofon. Hejsan, mitt namn är Peter. Jag är blivande affärsutvecklare för hållbar turism.
Och jag har en fråga till wifi som du nämnde. Är det möjligt legalt att utnyttja wifi för att insamla data för att se vad folk tittar på, vad de använder nätverket och få information, vad de skickar och berättar till sina kompisar? Alltså man gör det via terms and conditions när de loggar in. Nu blir det så här lex länsstyrelse igen. Ska man fråga eller inte fråga? När vi jobbar med wifi så hade vi ju en push med ett erbjudande om att delta. Man tackar ja eller nej till att svara på en enkät. Jag har faktiskt inte kunskapen om huruvida man kan. Jag menar, det är väl lite grann som Google misstänker jag jobbar med sin data och många andra leverantörer av sociala medier och tjänster på nätet. Så det är säkert omgivet med en rad restriktioner och möjligheter. Men vad jag har sett i evenemangsforskning så är det finns det forskning idag där man följer till exempel blogginlägg och gör analyser av vad som skrivs när och den typen av jag drar till med web scrapping med reservation för att det inte träffar helt rätt i definition. Men det förekommer, så att utan att vara expert och sakkunnig så svarar jag försiktigt ja. Men det finns säkert kanske någon här som bara kan säga jajamän, men tänk på det här. Ja, frågan får hänga lite grann i luften. Fler tankar? Här framme har vi en. Hej, Pia Jansson Räger, Turism i Skåne. Har ni tittat, eller kommer ni att titta på både publikevent och deltagarevent? Och tittar ni på alltså mer lokala event kontra stora internationella event? Och liksom för att där måste det vara helt olika utfallet av det här. Svaret är ja på alla frågor. Och det var en av våra föresatser också, att vi ville ha en skalbar modell. Alltså vi ville ha en modell som man kunde tillämpa på idrottsevenemang, på kulturevenemang, på sommarevenemang, på vinterevenemang, på deltagarevenemang, på åskådarevenemang, på större evenemang, på mindre evenemang. Och det tycker vi att vi har fått, och vi har testat den på större och mindre, på VM, världscup, ner till mindre tydliga deltagarevenemang, tydliga åskådarevenemang. Och det finns ju en del som jag visar på en bild här med viktning som försöker då ta hänsyn. Det blir vårt sätt att baka in svaren. Men de ska komma ihåg. Och huruvida det är en lärdom eller en svaghet, det låter jag vara osagt. Men med en sån här modell så jämför man ju lämpligtvis, jobbar man med ett evenemang jämfört med sig själv på något vis, möjligtvis jämfört över tid. Det blir haltande att lägga den här bilden för ett evenemang bredvid bilden från ett annat evenemang och säga, fasen, vad är det här för VM i alpin utförsåkning? Ni har ju liksom sämre än berättarfestivalen i Kluk. Och så att det är ganska mycket ett evenemang som driver utveckling när man jobbar inom evenemanget. Men så vi försöker, och ja, den är tillämpbar brett. Hej, Carla, Turism i Skåne. Du har berättat om dimensionerna och lite grann av vad mätningen går ut på. Men kan du dra väldigt kort och kanske en teckning processen? Alltså, för jag har förstått att det är lite före, under och efter. Mm. Hur är det? Jag gör det lite kort. Får se om det blir papphammar eller vad det blir. Men någonstans så kan man säga att det här är tidsserien. Från oro och man famlar i mörker och utan mål och mening i sitt liv. Till upplysning, personligt självförverkligande. Och det vi tror vår lilla pusselbit kan bidra med, det är kunskap om evenemang och evenemangseffekter. Och det börjar i första delen i vårt fall med en dialog. För att vi bakar lite i den här modellen och anpassar beroende på vad det är för evenemang, beroende på vart man är och vad man är intresserad av. Så lite grann så skräddarsyr vi en
en modell och ett frågebatteri. Här är själva eventet. Före eller under evenemanget så gör man en självvärdering som arrangör. Under evenemanget och strax därefter så fångar vi besökarperspektivet. Sen finns det några delar som jag inte har pratat om idag som vi jobbar med under evenemanget som man skulle kunna kalla för deltagande observation i stort sett. Alltså en systematisk där vi har en mall med 74 aspekter på ett evenemang, allt ifrån skyltarnas utformning och höjd till belysning och ljud, där vi liksom systematiskt går igenom evenemanget. Så det är de tre delarna av datainsamling under och direkt efter. Sen kommer en analysdel där man bearbetar datan och drar slutsatser och utformar det här rekommendationsdokumentet. Och här avslutar vi då återigen med dialog. Och här lägger vi ganska mycket tid i den här sista delen. Så att speglar säkert i mångt och mycket en klassisk analysprocess av ett evenemang. Det som är bra eller tydligt, det är så tydligt avgränsat i tid och rum. Och jag tror att den här modellen kanske skiljer sig lite genom att dels den här... Det gick snabbt förbi, men det är nog 2-3 år forskning för att fylla de här dimensionerna med frågor. Vi lägger ganska mycket tid här för att jobba forskningsbaserat. I den här? När vi frågar arrangörerna som har gjort det här så skiljer det mellan olika evenemang. Det kan vara allt ifrån att, ja men vad skönt, nu fick vi en bekräftelse på att våra prioriteringar har fallit väl ut. Eller, oj, vi trodde vi hade kommit längre på det här området. Ganska många använder det som ett slagträ in mot finansiärer och använder det ungefär som en kvalitetssäkring. Och Skidskytteförbundet säger att de vill visa det här för IBU, internationella biathlon union, och säga, ja men titta, vi jobbar, i Sverige jobbar vi systematiskt och forskningsbaserat med evenemangsutveckling och evenemangsvärdering. Så det har blivit jätteviktigt för dem. Alpina, de säger, ja men det här kan vi ta och lägga fram till Audi. Ja, de är med i alla fall, men Café de Colombia. Och säga, ja men här ser jag ett evenemang som jobbar liksom med alla aspekter på sitt evenemang. Vi vet vilka värden vi bygger. Så de använder det gentemot sponsorer. Så det är ett axplock från höften hur arrangörerna använder utfallet och förstås förbättra sitt evenemang. Nu och sen. Jo, nu. Har du något sånt här gött exempel när det har lyckats? Göteborg, vi satt ju och hittade på det som blev julstan på kontoret en gång. För Liseberg hade börjat. Och det blev ju 2 miljarder extra. Det var det största evenemanget vi har. Det är mycket större än allt annat återkommande. När har det funkat med det här? Och vad har du för skön positiv success story? Du behöver inte prata om det som har gått dåligt. Bara det bästa. Oh, herregud. Välkommen till 2010-talet. Nu ska man ha en success story som forskare också. Vad kommer härnäst? Men inte som forskare. Du säljer ju. Jag vill höra säljarns goda historia. Forskningen, det kan vi ta en annan gång. Oh, nej, jag vet inte om det är så jäkla märkvärdigt sådär. Det är väl liksom vad man gör av det lite grann. Men har ni gjort någonting någon gång av det? Det är det jag menar. Ja. Nej, men, så det är väl lite den typen av exempel som jag droppar här. Som skidskyttet. Ta med det här till när de sitter med IBU. Med sitt liksom tunga förbund. Med alla pekpinnar och förmaningar. När de sitter och diskuterar och försöker sälja in sin världscup. För att få löfte om att arrangera världscup. Om det nu är 3 eller 4 år till. Att de då drar fram våran rapport och våran forskning. Alltså det skulle jag som forskare säga, fan då har man ändå kommit någon vart. Då är man ju med där det händer. Jag tror det är mycket forskning som slutar sina dagar i en bokhylla. Ganska nära skrivbordet där den blev till. Så det tycker jag är ett gott exempel i min lilla värld. Liksom.
Och som sagt det här när Patrik säger som han gör att det här utvecklar vårt evenemang. Det var så nya insikter utvecklat vårt evenemang. Ja, men toppen. Sen är det väl liksom, det här är ett sånt, jag tror inte det finns några quick fix. Det är liksom ganska tunga båtar, så att ska man göra en success story på det här, då får man nog ha ännu färggladare kläder än vad jag har och liksom kanske töja lite grann på vad som verkligen kom fram. Men jobbar man långsiktigt och systematiskt med en sån här metod, då tror jag att man kan driva utveckling i evenemang. Och det är en success story tycker jag i en bransch som snabbt förändras och professionaliseras. Vi börjar få ont om tid. Vill ni fika 2 minuter mindre så kan jag släppa en fråga till då. Jag skulle vilja veta, Lena Stäm och Destination Småland. Jag skulle vilja veta, de här som har jobbat med det här då, har de gjort mätningar typ i ett ingångsvärde något år, jobbat med det kontinuerligt, 5 år senare gör en uppföljningsmätning och ser liksom att den utvecklingen som det har givit lite grann egentligen kanske samma som oss jag var inne på, men om man nu tänker att man ska jobba kontinuerligt eller gör de det en gång och så får de en utvärdering och sen gör de det inte mer eller jobbar man kontinuerligt ja, över tid? Ja, precis. Och det definitivt bra att jobba med det över tid och jämföra sitt eget evenemang med sitt eget evenemang. Nu är ju metoden ganska ny, herregud, vi som jobbar med den är unga. Men de 5-6 aktörer som vi har kört det här storskaligt på, där har vi 2015 2 stycken som gör det för andra gången som vi håller på att analysera nu, som ger ny kunskap och med fördel över tid. Det är ju bra säljsnack apropå det. Något man måste återgå. Fan vad bra. Ja. Har du en kort fråga där bak? Sen släpper vi frågor till Robert på fikapausen, men varsågod. Tack. Hej, Ove Gjestdal, Visit Lillehammer. Har dere jobbet med å vurdere profileringseffekten av arrangementene opp mot nye gjester? Hvilken betydning det har for destinasjonen med tanke på nye gjester? Mm. Ove skal sitte med i panelen her sen. Så det känns lite viktigt att man bemöter den här frågan med ett bra svar nu då. Frågan är alltså om vi har använt den här metoden för att kunna, om vi utifrån den här metoden kan säga något särskilt om nya gäster till ett evenemang eller en destination. Är det lite grann frågan? Är det frågan? Ja. Kan du precisera den, Ove? Vi jobbar ju med arrangemang, evenemang, för att styrka märkevaran till en destination, ja. Som för exempel Lillehammer. Och bortsett från evenemang, får det effekt av att man jobbar med att positionera destinationen med arrangemang mot andra kundgrupper, andra gäster resten av året? Har du sett på det? Mer den här, utifrån den här metoden? Ja, eller forskningen generellt? Forskning generellt. Jag tror att när man läser de här strategiska dokumenten i alla fall om evenemangsutveckling så är det ju väldigt vanligt att man jobbar med evenemang just för att positionera destinationen eller kommunen eller vad det kan vara. Och jag tror att det är en av förklaringarna till att en av de 8 dimensionerna här är just marknadsföring. Och där ligger ju den typen av aspekter med marknadspositionering, målgruppstänk och så vidare. Och det vi kände när vi jobbade med de enskilda evenemangen och som jag sa när jag tittade på forskningen framåt så skulle vi vilja jobba i en evenemangsportfölj, alltså titta på det här utifrån en destination eller en region. Då jag ser jättestort behov för att titta på den här frågan så. Vi har gjort det ganska lite med den här metoden så här långt med att identifiera utmaningen och möjligheten och hoppas i det närmaste att vi kan jobba vidare på det spåret. Och då får vi väl anledning att återkomma även vi till en panel längre fram. Precis, bra. Så nu kommer jag steppande här från baksidan. Du måste ju också få en present som tack för den här väldigt sköna, bra, tydliga, mångfacetterade olika verktyg och pedagogiska lysande föreställningen, Robert. Tackar. Tack för det. Tack. Vi lägger väl ut den här på hemsidan sen så att ja, det är det här det handlar om liksom. Men nu, och sen har jag stått och funderat, måste man checka ut nu?
Är det så? Checka ut. Ja, hotellet. Alltså från hotellrummet. Ja, nej men alltså... 12. Ja. Tackar. Mm. Perfekt. Men nu ska du fika och prata med Stina så att panelen är på plats 9:15. Välkomna tillbaka då. Kul, tack så mycket.